Fem personer har förts med ambulans till sjukhus efter att en bil kört av vägen och kraschat ner i diket i Borås. Larmet om trafikolyckan som inträffade på riksväg 41, det kom in vid 14:30 idag. Räddningsfordon, polis och ambulans larmades då till platsen och trafiken fick ledas om medan räddningsarbetet pågick. Det exakta skadeläget är än så länge inte känt, men enligt polisen så ska samtliga fem personer ha kunnat ta sig ut ur bilen på egen hand.